Foto Kenta JNSSON, BILDBIRN Fredrik Weigel Hockey 15 mars 2018 klockan 18.12 Fredrik Weigel ser ut att vara förlorat för Södertälje. Enligt Hockeypuls är SSK-centern klar för AIK, oj det var mer än jag visste, säger han till sajten. Tidigare idag rapporterades det att Södertäljes poängkung Kristoffer Bengtsson är på väg till Rögle, nu kan klubben tappa ytterligare en nyckelspelare. Enligt Hockeypuls är Fredrik Weigel bara en underskrift ifrån att vara klar för AIK, det är inget jag vet om, och jag har sagt att jag vill spela klart den här säsongen, så får vi sätta oss och diskutera efter. Det har jag sagt till min agent, och det har jag sagt till SSK, säger han till sajten Östin Poingweigel, som är fostrad i Djurgården, är inne på sin tredje säsong i Södertälje och har totalt producerat över 100 poäng i klubben. Men att övergången till lokalrivalen AIK ska vara klar är något han dementerar, det är jag absolut inte, ingenting är klart, säger 25-åringen, Hockeymania med Sportbladet hela vårens slutspel, kval, nyheter, Silly här hittar du guiderna till SM-slutspelet, herrar SM-slutspelet, damer kvalet till SHL-kvalet till Hockeyallsvenskan, här läser du alla artiklar om ishockey, SHL-lagen, lagen i Hockeyallsvenskan, lagen i SD-håll, här läser du alla artiklar. Om varje SHL-lag Brynäs, Djurgården, Frölunda, Färjestad, HV71, Karlskrona, Linköping, Luleå, Malmö, Mora, Rögle, Skellefteå, Växjö, Örebro. Här läser du alla artiklar om varje lag i Hockeyallsvenskan, AIK, Almtuna, Björklöven, Karlskoga, Leksand, Modo, Oskarshamn, Panten, Södertälje, Tingsryd, Timrå, Troja, Ljungby, Vita Hästen, Västervik 15 mars 2018 klockan 18.12.